Temperaturen under året varierar från 4 till 40 grader. Men aldrig att man tänker på skärmen som vi. Men det är just det som är grejen i Jerez. Att det enkla basvinet ska vara neutralt. Låg syra. Det är den lägsta syran i världen som en druva någonsin får. Man behåller många blad på rankan just för att man ska kunna behålla så pass mycket fuktighet som möjligt. Och naturligtvis skyddar också bladen till viss mån druvorna så att de inte får för mycket sol. Och ligger som sagt först under flor. Och det är ofta så att man speciellt bestämmer att det här vinet har sån hög kvalitet. Det är så elegant. Det är mycket jag kan tänka mig till fin om man tar nya. Det är de här vinerna vi ska prova.